nej, vi tycker faktiskt inte att man borde investera i Australien och därmed hjälpa till finansieringen av den här exploateringen av kolgruvor. Vad har ni för direktiv då? Hållbarhetsdirektiv rent konkret? När det gäller själva investeringar i valutareserven så har vi inga uttalade sådana skriftliga hållbarhetsdirektiv, men det är någonting som vi håller på att se över. Nära 480 miljarder kronor. Så mycket är Riksbankens guld- och valutareserv värd. Det är statens backup av guld- och värdepapper i utländska valutor att ha vid till exempel en finansiell kris. Ja, men valutareserven användes senast, det var under finanskrisen. Då lånade Riksbanken ut dollar till svenska banker och för att kunna göra det så tog vi hjälp av valutareserven. Och de här tillgångarna måste kunna användas med kort varsel. I princip så kan det ju en finansiell kris kasta sig över oss på 3 dagar. Och då ska vi kunna likvidisera, omvandla våra värdepapper till reda pengar för att kunna bistå då. I första hand ska valutareserven garantera att Riksbanken kan hålla inflationen låg och stabil. Men också se till att Sverige är finansiellt säkert. Och eftersom att Riksbanken alltid måste vara beredd att realisera sina tillgångar begränsas den i vad den kan investera i. Valutareserven består ju till största delen av statsobligationer i andra stater. Framförallt amerikanska statsobligationer och europeiska statsobligationer. Och det är ju för att det här är säkra värdepapper utgivna av stater med hög kreditvärdighet och som är lätta för oss att omsätta till reda pengar eftersom det är det som är ett av syftena med valutareserven, att kunna använda det i ett krisläge. Det är Riksbanksdirektionen som fattar de övergripande besluten om guld- och valutareserven. Hur stor den ska vara, vilken grad av säkerhet den ska ha och vad den ska investeras i. Så här ser det ut. Valutareserven består till största delen av värdepapper utgivna i amerikanska dollar. Men också närmare 5% i australiensiska dollar. En investering som Ulf Erlandsson på den hållbara fonden Glacier Impact är starkt kritisk till. Man är väldigt proaktiv med att utveckla de här reserverna och det är väl understött av australiensiska staten. Och genom att finansiera australiensiska staten, vilket man de facto gör när man köper deras obligationer, så påverkar man också eller ger sitt bifall till den här typen av exploatering av någonting som helt enkelt inte bara får ske. I december 2015 i Paris enades världens länder om ett nytt mål för världens klimat. Kärnan i Parisavtalet är att minska utsläppen av växthusgaser för att begränsa den globala temperaturökningen till under 2 grader. Men den svenska regeringens ambition är att hålla den på max 1,5 grad. Australien är världens största kolexportör och den här kartan hittade vi på Australiens geologiska myndighet. De runda prickarna visar kolfyndigheter som det ännu inte byggts gruvor på. För när jag tittade på den här tårtdiagrammet som ni har då på er hemsida så såg jag att ni ligger ju med ett par miljarder i australiensiska dollar till exempel som man kan tänka används för kolgruvor, exploatering i landet. Hur tänker ni kring det? Det är klart att Australien är till exempel ett råvaruland och vi går inte in och tittar på enskilda investeringar när vi köper en statsobligation. Det kan ju vara en mängd saker som de utgivna staterna vi köper investerar i. Så där finns det såklart en del säkerligen investeringar som inte är helt önskvärda ur ett miljöperspektiv. Och tyvärr är väl inte Australien värst i klassen där. Jag menar, vi har främst då USA-europeiska statsobligationer. Men det finns inte den möjligheten alltid för oss att gå in och göra den analysen eller investera så riktat som vi kanske skulle vilja önska då, utifrån det uppdrag som vi har. Ett land som ofta pekas ut som ett av de värre då det gäller kolproduktion är USA. Men trots att president Donald Trump lovat att hjälpa kolindustrin att komma på fötter igen visar USA endast en marginell ökning av kolproduktionen sedan han tillträdde. Australien däremot har en produktionstrend som går uppåt.
Australien med sina kolreserver skulle på egen hand kunna fälla hela Parisavtalet. Om man planerar på att ta ut det här kolet och släppa ut då från kolet 230 miljarder ton koldioxidekvivalenter, så är man mer än hälften över den koldioxidbudget vi har för att nå på Parisavtalet. Effektivt sett så är det omöjligt att nå det som vi kom överens om i Paris, om antingen 1,5 grad eller 2 graders målet, och samtidigt exploatera alla de här kolgruvorna. Det är ju så att det är inte bara kolgruvor som australiska staten investerar i. De har ju en mängd och vi går ju inte in, eftersom vi köper en statsobligation som kan användas till precis vad som helst som staterna då finansierar. Så det är ju där som alternativen är begränsade, men självklart ser vi över och följer det. Riksbanken ska vara självständig och det är väldigt viktigt när det gäller centralbanker generellt sett. Dock så måste vi se i den här frågan som är så definierande för vår generation, för våra barns framtid, att vi måste också vara lite smarta om hur vi attackerar klimatfrågan. Och då är man inte det genom att passivt, genom okunskap som jag tror det handlar om här, hantera finansiering utav kolutvinning på det här sättet.